Hej kompis, vad härligt att ha dig med idag. Idag får jag återigen besök av Agneta Olsson som bland annat har skrivit boken Ägarguiden som handlar om hur man tar ett bolag från ägarlett till ägarstyrt. Och är det inte det vi vill många av oss, att bygga ett bolag som vi kan lämna över till nästa generation eller kanske kan sälja en dag. Det blir ett fantastiskt samtal med många do's and don'ts och framförallt vad du inte ska göra om du vill bygga ett bolag som klarar sig utan dig. Vi spelar in det här samtalet på The Park i Stockholm, Sveriges coolaste coworking space där jag hänger ofta och där du träffar många av de bästa och coolaste startup i Sverige. Häng här du med tycker jag. Så varmt välkommen till det här avsnittet. Agneta Olsson, välkommen tillbaka till podden. Och vi har ju just eh, avslutat ett tidigare avsnitt som handlar om hur man lyckas som extern vd. Eh, oerhört spännande. Och nu tänker jag att vi ska prata om din nya bok som heter Ägarguiden. Eh, som jag precis har fått själv, jag har hunnit med och läsa halva. Men det handlar ju egentligen om hur man går från ett ägarlett bolag till ett ägarstyrt bolag. Mm. Och för de som inte vet vem Agneta är så får du en, en fullständig presentation i det tidigare avsnittet. Men du är författare till både eh, boken om att lyckas som extern vd och den nya ägarguiden. Mm. Men du, varför ska man gå från ägarlätt till ägarstyrt? Varför är det viktigt? Om man vill utveckla sitt bolag, skapa värde, fram till säkra, skapa tillväxt, då är det viktigt att man gör den här resan från ägarlätt till ägarstyrt. För att det, det är klart att man kan vara kvar i ett ägarlett bolag om man vill ha det som levebrödsföretag och mm. kanske är nöjd med det och det är inget fel med det. Men om man på något sätt vill ha utveckling av sitt bolag, öka tillväxt och, och alla de bitarna, då är det viktigt att man rör sig i den riktningen till ett ägarstyrt företag. Och det finns ju många olika anledningar till det tänker jag. Jag hörde något uttryck för länge sedan att operators gets tired, owners get rich. Och det ligger ju någonting i det. Mm. att Jobbar du, jobbar du, då, då blir du en klassisk småföretagare som bara kanske byter tid mot pengar eller jobbar på. Och work hard blir den enda strategin, inte så mycket work smart. men Istället man ser att vissa, istället för att, att, att vara tiden så bygger man klockan, man bygger system. Va? Mm. och Det kan handla om styrelsearbete, ägardirektiv och sånt vi ska, ska komma in på. Men du, vad är liksom första stegen om man känner att okay, nu har jag byggt mitt bolag, jag håller på att bygga det. Mm. Men på sikt så vill jag kanske kunna sälja det eller lämna över till nästa generation eller vad man nu har som mål. Mm. Vad är de första stapplande stegen för att bygga ett mer ägarstyrt bolag och inte ett ägarlätt? De första är ju att man behöver inse att ägarrollen, styrelserollen, vd-rollen, den operativa rollen är och inte minst eh, entreprenörsrollen är fyra olika roller. Mm. Du sa fem tror jag, men eh, ja. det kanske blir fyra. <laughs> Nej men alltså, både att vara ägare, styrelse, vd och operativ. Ja. Det är fyra roller. Just det. Entreprenören kan ju vara en femte faktiskt. Ja, precis. Ja. Yes. Ja, fortsätt, jag ska mm. inte avbryta. Eh, och det är många som inte ens tänker på att detta är olika roller som kräver olika perspektiv. Mm. Och de olika perspektiven skulle jag säga är nummer ett för att man ska kunna röra sig i den här riktningen. Insikten om också att ägarrollen är den viktigaste rollen i ett bolag. Varför då? Det är den enda rollen du inte kan abdikera från så länge du vill äga ett bolag. Mm. Du kan tillsätta en styrelse, du kan tillsätta en vd, du kan också tillsätta liksom allt det operativa under dig. Men vill du utveckla ditt bolag och vill du fortfarande äga ditt bolag så är det enda ägarrollen du inte kan abdikera från. Så därför är det viktigt att du blir riktigt bra på just den delen. Men då har du ägare, styrelse, eh, vd, VD och kanske eventuellt en operativ ja. person. Mm. Eh, vilka är de viktigaste egenskaperna i varje mm. nivå? En ägares roll handlar ju om att titta, var ska vi med bolaget på lång sikt? Kanske fem till tio år. Mm. Det handlar om att du som ägare behöver ha ett omvärldsperspektiv. Du behöver ha en tydlighet. Du, man ser också att framgångsrika ägare har också etik och moral. Man, har, eh, man brukar prata om den ansvarsfulla ägaren blir också allt mer viktigare. Att man har en insikt att det inte bara handlar om sitt eget bolag utan att man är en del i ett större sammanhang. Eh, och just ägarkompetensen, att också ens personlighet som ägare påverkar bolaget, är det många som inte ens har tänkt på. Och jag har sett genom alla de här åren att ägare kan ha precis samma affärsidé. Men beroende på hur bolagen utvecklas så kan bolagen utvecklas åt helt olika håll beroende på den personligheten som ägarna har. Kan du ge ett exempel på det? Jag kanske inte ska ta några konkreta bolag, men om, om du tänker dig att man har eh, ett exakt samma affärsidé. Eh, säg, säg en affärsidé. Eh, jag vill sälja... <coughs> ja, du. Sälja... Vi kan ta tacos kök. då. <tacos, ta tacos. Ta tacos. Eh, mm. Om vi tar det som ett exempel. Eh, det är samma produkter kanske. Det är samma koncept, det är samma målgrupp. Men beroende på om du har en ägare som tänker innovativt som tänker flera år framåt, som får med sig människorna som eh, satsar på att skapa en stark värdegrund och så, vidare och så vidare så kommer troligtvis det bolaget att utvecklas så mycket bättre än om du har en ägare som eh, är försiktig, som tänker kortsiktigt som inte satsar på medarbetarna som inte inser att den personligheten man har som ägare präglar också bolaget. Samma affärsidé, man utvecklas åt två helt olika håll. Mm. Men är det då att, att satsa på medarbetarna, är det ägarens roll, verkligen? Kopplat till de andra rollerna, för jag vill också komma in på ja. styrelsen, vdn, mm. vilka egenskaper de ska ha. Ägarens roll är ju själva ägarrollen, men också att vara ambassadör. Mm. Vad man gör och säger som ägare påverkar medarbetarna och resten av organisationen, brukar man säga enligt forskning, sju gånger mer än någon annan. Mm. Och det är inte vad man gör, utan vad man också inte gör. Vad man skickar ut för signaler. Så man är ju ambassadör för bolaget. Det är en ägarroll. Det ingår i ägarrollen. För värdegrunden är en ägarfråga. Och om vi då tar ner till styrelsen, mm. vilka egenskaper är viktiga där? Det skulle jag säga beror lite på vad man vill med bolaget som ägare. För Jag tänker att mm. om du nu väljer att enbart vara ägare, så mm. var vi inne på i det tidigare avsnittet mm. att styrelsen är så viktig då, mm. som en liten mellan, mm. mellan ägaren och vdn. Mm. Men, men vad säger du? Alltså, varför ska man ha en styrelse och hur ska den, vilka egenskaper ska den ha? För du är väl mm. pro styrelse, tänker jag, generellt? Ja, eh, jag är pro styrelse, men det är viktigt att det är rätt typ av styrelse. Mm. Och vad är det då? Jag tycker det är jätteviktigt att man har en styrelse som har höjd, strategisk höjd, som är engagerade, som har mindsetet att jobba i styrelse, inte sitta i styrelse, som ser det som ett jobb där man inte bara bidrar på styrelsemöten utan mellan styrelsemöten, som är aktiva, som är intresserade av bolagets utveckling och som inte bara stöttar som sagt på styrelsemöten utan också mellan styrelsemötena. Som tänker att ja, man, det, det här kan liksom bidra till bolagets utveckling, det är arbetare i styrelsen. Eh, som, som lever i bolaget också helt enkelt. Och som får betalt för det då? Ja, ja, normalt ja. Får man det. ja, normalt får man det. Det ja. finns ju många styrelser, inser jag själv, som man sitter i som man kanske inte får betalt. Nej. Borde man få det i alla bolag? Ja, det, det är en, för, om man vill ha riktigt duktiga personer så tror jag att det är en god idé att man arvoderar mm. eh, styrelsen. Okej, okay, så ägaren, ambassadör, sätter mm. ut eh, hit ska vi på lång sikt, ja. eh, tydligheten, det här med etiken och moralen, det här mm. står vi för, mm. why-et. Ja. Styrelsen, strategisk höjd, mm. sätter ut planen för eh, att ta sig dit som ägaren har bestämt. Mm. Och sen har vi vdn. Ja. Vad ska vdn hålla på med då? Jag skulle säga att tillsammans med styrelsen så är det ju att man utformar den här strategiska planen, för det kan sällan en styrelse göra helt och hållet själv. Mm. Eh, utan att man tillsammans sätter den här strategiska planen, men också milstolparna för att kunna nå eh, den strategiska... Så mer i detalj? Ja, precis. Mm. Och det är inte sällan som man också involverar hela ledningsgruppen i det här jobbet eh, tillsammans. Och, och ledningsgrupp tror jag inte de flesta som lyssnar på det här har. Inte alla i alla fall. Mm. Så ofta är man nog, även om man har lyckats komma så långt att man har en ägare mm. eh, och man har kanske en styrelse och eventuellt en extern vd. Mm. Så tror jag att eh, man behöver liksom tänka också på att bolagen kanske inte har en ledningsgrupp. Eh, så, så då blir ju vdn ofta mm. ledningsgruppen, så att säga. Ja. Eh, ännu mer viktigt då kanske att man har en bred kompetens, eller? Hur ska man tänka? Ja, det är viktigt skulle jag säga. Men även om man inte har en ledningsgrupp så har man ju troligtvis ändå medarbetare mm. eh, i någon form. Yeah. Eh, och det som är viktigt, om vi nu också tänker på det här att gå från ägare till ägarstyrd, det är ju att man omvandlar humankapital till strukturkapital. Mm. Innebär? Det innebär att det som sitter i huvudet hos både ägaren men också medarbetaren, eh, vd och så vidare, att mm. man eh, har fått ner detta i dokument, enkla processer, så att det är lätt att onboarda nya medarbetare. Mm. Så att nya medarbetare, när bolaget förhoppningsvis växer, lätt kan sättas in i eh, bolaget. Mm. Men okej, okay, vi tänker att man vill komma till ett läge då, om man ska driva ett ägarligt företag där det finns en ägare, det finns en styrelse, och det finns en vd och eventuellt också en operativ person, mm. operativ chef. Ett ägarstyrt bolag. Ägerstyrt bolag. Ja, ja. Men, de flesta av oss är ju alla de här grejerna mm. samtidigt. Vad blir de första stapplande stegen? Så liksom väldigt, väldigt hands-on skulle jag vilja. Mm. Vad gör man för att komma dit då? För med, Många av oss har ju hört det här. Mm. Vi vet att vi kanske vill ta oss dit. Mm. Vi försöker, men så ramlar vi tillbaka. Mm. Vi sitter i styrelsen själva med, med frugan och katten. Inte vet jag vad man håller mm. på med. Och så äger man och så är man, har man alla hattarna på sig mm. samtidigt. Och det här verkar ju kosta mycket pengar att ta in mm. alla de här styrelsemedlemmarna. Mm. Ge mig bara så här. Börja i den här änden. Gör de här tre, fyra stegen. Mm. Nummer ett skulle jag säga återigen, ägardirektiv. Mm. Vad innebär det? Ett ägardirektiv handlar om att du skriver ner din ägarvilja. Mm. Vad vill jag med bolaget på lång sikt? Vad mm. är den strategiska eh, målbilden? Den strategiska destinationen? Eh, vad är ägarambitionen? Vad, vad har jag för ägarambitioner på fem till tio år? Och förutom den strategiska destinationen med vision och mission, vad är värdegrunden? Vad är värdegrunden på riktigt? Inte det som låter bra, utan det som är på riktigt viktigt för mig som ägare. Mm. Eh, finansiella delar, så klart. Vad vill jag ha för utdelning så småningom? Vad är, vilka risker är jag beredd att ta? Och vad, om det är flera ägare, vad har vi för olika roller? Och hur bidrar vi som team på olika sätt för att bolaget ska utvecklas åt det hållet? Det är också, vad har vi för förbehåll? Det vill säga, om vi tar in en styrelse, vad är det styrelsen inte får röra? För Det kan vara sådana saker som man vill att styrelsen inte ska röra. Och sedan också, vad har vi för förväntningar på styrelsen? Det glömmer man ofta, men det är viktigt för en styrelse att också veta vad har har för förväntningar. Och såklart, mm. kanske en av de viktigaste delarna, vad är de långsiktiga målen? Det som går att mäta. Vi vi har pratat om vision och mission, men vi måste också ha med de långsiktiga målen i ett ägardirektiv. Och ett ägardirektiv skulle du i princip kunna ha även om du är helt ensam i bolaget? Absolut. Det kanske är det viktigaste dokumentet du kan ha? Ja. Jag skulle säga att det är A och O för att du ska kunna utveckla ditt bolag. Mm. Därmed är det inte sagt att du kanske kan ta fram det helt och hållet själv. behöver någon som kanske ställer frågorna till dig mm. för att du ska kunna få ner det i ett enkelt dokument. Just det. Finns det något annat dokument som du måste ha eller avtal och liknande eh, som du som ägare är ansvarig för? Jag ett aktieägaravtal. Alltså, vad finns det mer som i, i strukturen som man behöver skaffa sig? Mm. Om man är flera så klart så behöver man ju ha ett aktieägaravtal eller mm. kompanjonsavtal. Det är också superviktigt. Men det är viktigare att du börjar först med ägardirektivet. Sen aktieägaravtalet. De flesta gör tvärtom. Ja, de flesta. Alla gör tvärtom. Nästan alla gör Nästan, tvärtom. Som inte har träffat dig naturligtvis. Ja. Eh, så i den ordningen skulle jag säga. Och så småningom också skulle jag rekommendera att man, när man har kommit en bit på vägen, tar fram och dokumenterar sin grundarfilosofi. För att man också ska kunna eh, sprida det här fantastiska, ska man skapat bolaget så att det sprider sig i hela bolaget, även om man själv inte är så aktiv. Så att man också går från grundarlett till grundare inspirerat. Mm. Men i en optimal värld då, ska mm. jag som ägare av bolaget, jag vill ha en ägare roll jag vill äga styra och inte äga Jag kanske mm. vill ha en extern vd, jag kanske vill ha en professionell styrelse. Ska jag enbart vara ägare eller ska jag också sitta i styrelsen? Alltså, vad finns det optimala mm. i detta på det, lång sikt? Ja, och det är en jättebra fråga. Man ser i forskning att om grundaren finns med i styrelsen, de bolagen är 3 till gånger lönsammare än andra. Så att det är en god idé att man arbetar kvar i styrelsen, men är många ägare så är det inte per definition att alla ägarna ska vara med i styrelsen, utan den som är bäst lämpad och har den strategiska höjden för att aktivt kunna bidra till bolagsutveckling utveckling i styrelsesammanhang är den som också bör vara lämpad att vara med i styrelsen. Lämpad som ledamot eller ordförande generellt? Jag skulle nog rekommendera ledamot. Mm. Alltså, den måste ju ändå vara tuff, tänker jag, för du har ju styrelsemöte och så vet att den här killen här borta på hörnet, han är bara ledamot, men han äger 90 av bolaget. Ja. Hur hanterar man det? det? Det är alltid en utmaning, skulle jag säga, för styrelseledamöterna. Och det kräver väldigt mycket integritet och mod från resten av styrelsen att också våga utmana den ägaren som äger 90 som sitter med. Men man gör ju det av omtanke för bolagets bästa. Och därför så fungerar ofta bolag där ägaren finns med i styrelsen är lite mer rådgivande än hierarkisk om man kontra till börsnoterade bolag. Men har du rätt personer i styrelsen så skulle jag säga att man klarar av att hantera det. Sen vet man ju det att om man skulle säga saker som ägaren inte gillar och det sitter en 90 i ägare där, ja, då har ju bara ägaren att kalla till ett extra bolagsstämma, så är man avsatt inom två veckor. Men då handlar väl allt om ägardirektivet? Att okej, styrelsens jobb är ju att se till att bolaget följer ägardirektivet ja, ja. och att även ägaren följer det. Ja. För Det är ju lätt att man tittar ja. på något annat. Nej, nu ska vi odla potatis i Kina istället för att bygga lampor i Sverige. Och därför så är viktigt att man har bottnat i det. Mm. Så att man inte har tagit fram ett ägardirektiv för att det låter bra. För det har jag också sett. Ja. Men okej, men tillbaka till då eh, det här med att ta de första stapplande stegen. Mm. Vi pratar om ägardirektiv, mm. såklart aktieägaravtal, mm. eh, kanske till en extern styrelse. Finns det fler steg som man definitivt borde ta mm. eh, för att komma dit till att, att leda bolaget ägarligt? Man behöver dokumentera, identifiera vilka processer är det som är viktiga att man på något sätt får ner i skrift som gör att bolaget kan fungera även om det skulle hända ägaren någonting. För jag skulle säga att definitionen av att kunna göra bolaget ägarstyrt är att man ska kunna plocka bort ägaren eller ägarna och bolaget ska kunna fungera autonomt ändå och fortsätta att växa och utvecklas. Och då bör man identifiera, okej, okay, vad är det som ägaren har som kunskap som vi behöver på något sätt dokumentera? Att hela tiden tänka eh, med det mindsetet. Då kommer man att hitta vilka delar är det vi behöver kartlägga, dokumentera och skapa den kunskapen. Att man också tänker så här, vem är andra man eller andra kvinna på olika positioner? Det är också ett sätt att göra bolaget ägarstyrt. Det handlar också om, återigen, att kartlägga företagskulturen. Den är också jätteviktig. Ja, hur gör man det? Då? För att den är spännande. För när man själv är inte är på plats tänker man att Nej, nu kanske det blir lite hur som helst här. Och mm. jag förstår att det är ägardirektiv och strukturdokument. Mm. Men det är ju ändå inte du som kommer vara där. Mm. Har du några tips där? För att, hur ska du det är inte säkert att den företagskultur som fanns var den bästa heller, Nej. visserligen. Nej. Men hur ska man tänka kring det då? När man själv jag... inte är på plats. Ja. Men det, det är som jag var inne på tidigare, att på något sätt kartlägga vilken filosofi det är det som har skapat det här fantastiska bolaget och den är ju starkt kopplad just till företagskulturen också. För det är ju inte vad man har gjort, utan hur man har gjort saker som ofta har varit framgången. Mm. Eh, och där behöver man ofta kanske ta hjälp av någon utifrån som ställer de här frågorna så att man också får detta eh, dokumenterat och sedan också kan eh, visualisera detta i ett enkelt dokument och få det här att växa. Man som ägare eller grundare sätter ju det första fröet. Det är ofta beteende, karaktärsdrag som finns med här. Och just de här karaktärsdragen och beteenden vill man ska fortsätta växa i bolaget. Mm. Alltså jag tänker att allt det här är så otroligt viktigt. Även för de som idag kanske är nystartade eller driver ett enmansbolag. Mm. Men Någon gång så kommer vi ju att vilja sälja bolaget mm. eller lämna över det till någon. Mm. Men ska vi vara 100 av, beroende av oss själva så kommer vi ju aldrig kunna ta semester som vi vill eller, eller sälja bolaget Nej. eller vad det nu kan vara. Så att alla borde ju jobba med de här frågorna från dag ett. Ja. Egentligen. Ja. Även om vi så har en massage lokal där vi masserar folk och är ensamma. Ja. Ja, men jag är ju, tycker detta är en jätte, jätteviktig fråga. Mm. Och ibland möter jag bolagsägare som säger så här att ja, men jag, för mig är det inte viktigt, för jag har bestämt mig för att jag kommer alltid fortsätta driva bolaget själv. Alltså, men det, det är två saker vi vet här i världen. Och det är att vi föds och vi kommer att dö. Och vill man att bolaget ska dö med sig själv? Eller vill man att det ska leva vidare? Det är också en viktig fråga att ställa sig. Så att göra bolaget ägarstyrt och därmed också säljfähigt innebär ju inte att du ska sälja bolaget, men du har möjligheten att göra det. För att göra det själv för att du är styrt ungefär samma sak. Mm. Men om vi ska sammanfatta detta på något vis. Jag tänker att det finns de som lyckas bygga ägarstyrda företag, mm. men de allra flesta är ju 100 operators som var sig på, och blir mm. trötta och tar inte semester och sen Går de in i väggen? Nej, så illa kanske mm. inte är. Men, men det är väldigt få som lyckas bygga bolag som går att sälja, där man kan klara sig utan den som startade bolaget, den som startade bolaget kan ta semester och leva precis som den önskar. Vad är det då, om vi ska återigen, vilket vi gjorde i förra avsnittet mm. med, eh, ta en sån här topp fem. Okej, okay, de som har lyckats gå från ägarlätt till ägarstyrt. Vad är de liksom fem viktigaste sakerna de har gjort, insikterna, verktygen? Mm. Från experten Agneta Olsson. 1. Man, man har satt ett ägardirektiv i någon form. Mm. Det kan vara en nedskriven ägarvilja eller ägardirektiv. Man har byggt en organisation där, som växer underifrån, där inte bolaget är beroende av dig som ägare. Du har som tredje sak kartlagt företagskulturen. och Därmed också rekryterat medarbetare som går igång på den företagskulturen som gör att företagskulturen lever vidare. Du har också byggt en eh, omvandlat humankapital till strukturkapital. Eh, det vill säga identifierat de viktigaste processerna, de viktigaste nyckelmedarbetarna och satt en andra man eller andra kvinna på de här olika positionerna. Och inte minst, som femte grej då, Eh, vad har man gjort då? Eh, vad jobbigt det planen när ska vara fem saker. Ska det alltid vara fem? Ja. Ah. Eh, det finns så mycket som man skulle behöva... Men jag skulle säga att det hela tiden handlar om att tänka att bolaget ska fungera helt och hållet utan att du själv är där som ägare. Och det är ju ganska lätt att testa. Ja. Och bort en vecka då, mm. Och bort en månad. Mm. Okej, okay, hur långt har jag kommit? Okej, okay, en vecka funkar det, mm. en månad funkar det inte. Mm. Det är ju lätt att testa på vägen. Mm. Och ha kanske också ett why med att du ska ha ett ägardirektiv, att mm. du ska vara ägarledd. Ja, men du kanske vill lämna över det till nästa generation eller du vill sälja det mm. eller du vill kunna åka på semester eller du vill kanske få andra människor att växa som kan ta din roll. Det finns ju många olika mm. why till det tänker jag också. Mm. Ett tips som jag fick för länge sedan det var ju att, att låta medarbetarna sköta tillväxten. du säger säg att du hade en person i bolaget som ville gå vidare och ta en annan roll kanske i bolaget. Mm. Då var det den personens uppgift att hitta sin ersättare. Mm. Eller att de har en support ett gäng på supporten till exempel, eller vad du nu kan ha för typ av personer i ditt bolag, att det är deras uppgift att hitta mm. nästa supportperson. Mm. De vet ju exakt vad de vill och borde få in. Just det. Så att medarbetarna sköter tillväxten själva. Mm. Det är ändå ganska spännande. Mm. Kopplat till, eh, till att inte lägga sig i mm. allting. All right. och så kanske någon sån där, gör inte detta. Det beror ju på vad man vill mm. igen. Men säg att du vill bygga ett bolag som inte är beroende av dig själv. Mm. Då skulle jag säga att eh, du, du måste bli medveten om den blinda fläcken, alltså den sidan du inte vet, eh, den sidan du inte ser hos dig själv, eh, där du lägger dig i eh, bolagets verksamhet fastän du inte är medveten om det. Är du med vad jag menar? Nej? Mm, förtydliga gärna. inte säkert alla är med. Jag tror att hyggligt jag är med. Man, som ägare har man en tendens att inte kunna släppa taget. Mm. Och just det här att inte släppa taget gör att bolaget faktiskt kan stanna och eh, inte få den här utvecklingen som man helst vill med ett ägarstyrt bolag. Mm. Men man måste också bli medveten själv om att man gör det. Man har den här blinda fläcken där man inte själv är medveten om att man lägger sig i. Där man som ägare säger att det var bara ett förslag. Mm. Men i själva verket så tolkar hela organisationen det som en order. Just det. Och kanske inte förväntar sig att den som ska göra det som du gjorde innan mm. gör det på samma sätt. Nej. Och kanske till en början inte 100 lika bra som du gör det. Nej. Om den gör det 80 lika bra kanske det också får vara fine. Mm. Eller om den gör det på sitt sätt. För Det är Precis. lätt att fastna i, så här gjorde jag, eller ja. jag hade gjort det ännu bättre, därför gör jag det själv. Mm. Så är det. Och sen återigen, det viktigaste är ju någonstans att man når det långsiktiga målet. Mm. Men det jag känner ändå, alltså både om man har ett team, om man är ensam, mm. eller om man är jättemånga i bolaget, ett ägardirektiv. Mm. Det borde ju alla ha. Ja. Och du vet, jag har investerat på olika sätt i kanske 50 bolag. Hur många ägardirektiv har jag sett? Inte så många. Inte så många. Nej. Definitivt inte innan aktieägaravtal. Nej. Märkligt. Mm. Men det har vi löst nu. Ja, perfekt. Så snyggt. Eh, Agneta, eh, det ska bli en, en glädje att läsa eh, ägarguiden. Mm. Också för dig som lyssnar såklart, Ägarguiden har precis kommit ut av Agneta Olsson. En eh, viktig bok om du vill gå från ägarlätt till ägarstyrt. Mm. Finns det något mer sammanhang där man borde liksom nysta i de här frågorna? Eh, men du själv hade lagt ut ett inlägg på Linkedin idag där det stod att söker man på ägarutbildning så kommer mm. jägarutbildning upp. Ja. Det finns liksom ingenting annat i de här frågorna. Nej. Det, alltså det är helt, helt galet. Eh, nu går jag igång lite grann ja, här i det slutet. Ska du göra, jag. <laughs> Nej, men alltså, om man googlar på ägarutbildning på riktigt mm så kommer det inte ens upp som ord utan du får upp jägarutbildning. Alltså det är viktigare än ägarutbildning där ägaren är den viktigaste rollen i hela vårt samhälle. Över 99, eller Nästan 99 av alla bolag är ägarledda. Mm. Och det finns i princip nästan inga ägarutbildningar. Det viktigaste vi har. Mm. Så att vi har ju otroligt mycket vi kan göra här i Sverige genom att öka ägarkompetensen. Vi kommer genom att kunna göra bara göra lite till, så kommer vi att kunna skapa fler arbetstillfällen i Sverige genom att fler bolag utvecklas och därmed öka också Sveriges ROI. Mm. Ja, det låter ju dumt att inte springa den vägen, ja. tänker jag. Och du har ju också en utbildning i Toscana som jag är lite sugen på i mm. oktober, va? Mm. om man vill utveckla sig som ägare just. Ja, ägare och, och ledare. Åtta till tio platser, så det lär väl mm. ta slut ganska fort, tänker jag. Mm. Man kan ju följa dig på LinkedIn. Ja. Jättegärna. Där får man information om det och ja. mycket tips också. Mm. Ja, du dyker upp högst upp i mitt flöde eh, ganska ofta, så du borde ju skriva någonting som intresserar mig i alla fall. Ja, tack jag. Du eh, Agneta, stort tack. Tack så mycket. Och eh, tack till dig som har lyssnat och tittat. Det finns även två andra avsnitt med Agneta som handlar om eh, hur man lyckas med extern vd och också om det kvinnliga entreprenörskapet. Stort tack.